Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag ska köra en bara luta challenge. Och denna gången så får jag bara luta renens häck. Ja, ni hör ju, det kan inte bli bättre. Men gillar ni det jag gör, droppa så fall jättegärna en tumme upp, subscribe på kanalen och använd gärna kreditkort kebab i toppen om ni vill supporta mig. Och sen får ni gärna också gå in och testa min kebab boxfight map, för att den är, ja, men den är fett nice, jag brukar spela där. Så vill ni möta mig så kom in och spela där och tumma gärna upp den också. Men då hoppar vi in i videon, ha det fett, hej! Allihopa, vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt roligt. Som vanligt, ända sedan den 3 december 2023 så har jag velat göra en challenge, okej? Men jag har skjutit upp detta nu i typ 7 månader för att jag har glömt bort varje gång jag ska göra den. Men nu ska jag faktiskt göra den. Jag ska visa er lite, ja, det är lite konstig grej. Man kan kalla att den är lite semi-hemlig, okej? Och jag ska köra en challenge där, så att vi ska hoppa in i game så kan ni få se vad det är för något. Så vi kör. Okej, allihopa, då kör vi här då. Det jag hade velat visa sen den 3 december 2023, alltså chapter 5 season 1 kom, det är det här. En helt vanlig ren som står och kollar mot huset. Men vad har renen i sin rumpa? Jo, han har en låda. Och min challenge är alltså, jag får bara luta renens rumpa. Kul va? Renens häck. Det är det enda jag får luta. Det är väl ändå nice. Kul va? Renens häck. Det är det enda jag får luta. Det är väl ändå nice. Kan ni fatta att Fortnite har lagt till en låda i en ren häck? Och på tal om häck. Häck, det kan ju både vara rumpan och själva häcken. Det här kallas ju för häck. Men det kanske ni vet. Jag vet inte vad man läser i skolan idag. Men det är ju en häck. Så säger man då renens häck, så kan det ju både vara renens rumpa plus att renen i sig är en häck. Så det är väl ändå, det är ändå lite så här nice. Det betyder två olika grejer. Så ja, det här vapnet är det enda jag får använda. Och jag har en fråga till er. Om jag bara får vi köper hennes bollar. Om jag bara får luta renens häck, en låda alltså, vilket vapen tror ni jag vinner med då, som jag får ut? Kommer jag vinna med pistol, shotgun, SMG, AR eller sniper? Eller ja, om ni kommer på något annat så skriv. Eller blir det en nunshot? Nunshot innebär ju att jag har gett det så många försök så jag är tvungen att ge upp. Det känns som att detta kan bli en sån grej. Att jag blir tvungen att ge upp. Eller? Kan det bli det? Vad håller han på med då? Det är ju någon här. Men vad är han då? Är han här inne? Oh, det är plebs. Vad fan, är Nubirk inne och spelar tidigt idag? Eller? Har Nubirk redan kommit hem från sommarkoll ut? What the hell? Vad står han här och sköter? Jag fattar ingenting. Man vet ju inte vad som händer med Fortnite-spelarna 2024. Sitter här och skjuter på väggar. Jag fattar ingenting. Alltså det här känns jäkligt svårt. Visst får jag upgrada? Eller hur allihopa? Dumman. Har vi dumman inne? Upgrade är väl legit? Dumman. Dumman. Ja. Ja, det är klart jag kan upgrada. Eller inte upgrada. Jag menar ju attachmenta. Upgrades finns ju inte längre. Okej? Okay? Tror ni fortfarande att det finns upgrade benches och tält och sånt? Det var typ 20 år sedan vi såg en upgrade bench och tält. Nej, folk tror fortfarande att de finns kvar. Välkomna till chapter 5. Det har inte funnits en upgrade bench eller tält på 7 månader. Okej? Och det kommer väl heller aldrig komma tillbaka. Oh, bollar. Jag har fullt i bollar. Aldrig sett. Jag behöver... Där är renen, by the way, som jag lootar. Fan, vad snygg renen då. Alltså, tänk den som har klippt denna renen. Stått här på en stege och format denna. Det var snyggt gjort. Jag vill hyra en bot. Var är närmsta bot jag kan hyra? Det är någon som vet det. Det är närmsta botten jag kan hyra. Jag behöver ha med mig en bot. Vi behöver en bot 2024. Och vill ni veta någon annan scam-grej? Fortnite har ju scammat oss. Kolla här. Trycker jag upp kartan. Sen går jag till characters. Och sen går jag till hon. Bright Bomber. Och sen rullar jag ner här. Ser ni att hon hyr en flintknock? Hur länge ska denna flintknocken stå med att hon säljer? Alltså hur länge ska det vara så att den finns med där i bild? Ha? Kan någon berätta det för mig? Hur länge ska den falska marknadsföringen finnas där? Finns det till och med 3 stycken som säljer den? Vi ska se här. Jag har väl säkert inte låst upp de andra då. Alltså finns det 3 stycken som... Nej. Finns det 3 stycken som
Säljer den? Eller säljer den? Ja, ah, hon. Ja, ah, det var ju hon jag snackade med. Ah, jag fattar inte hur den kan ha... att den kan ens vara kvar. Just det, jag ska till Mount Olympus. Vi behöver ta det jäkligt försiktigt nu. Så bottarna... Det står att bottarna säljer vapen som inte säljs. Menar ni att de ska börja sälja det den 19 juni? Uff! Fan, 11 månader till. Ja, men då har vi något att se fram emot. Juni 2025. Då kommer bottarna börja sälja Flintnox. Jag kallade här nu. Tagga till för det. Juni 2025. Kommer man ens fortsätta spela Fortnite då? Det är ju frågan. Kanske jag har mitt mainspel Tetris eller Roblox eller något annat. Vem vet? Det vet man inte, eller? Hon här ska jag hyra för jag gillar Artemis. Så, nu drar vi. Nu har jag henne. Vi är Gucci. Det andra jag behöver nu. Det är... Just det, hon markar upp allting. Jag blir lite förvirrad där. Det är inte lönt att jag går mark eller loota något. För jag har allting jag behöver. Jag har massa skott. Det enda jag behöver, det är en upgrade bench. Jag behöver ett vault, okej? Okay? Ett vault behöver jag. För jag behöver sätta in mer skott och ett sikte på denna. För då kan denna pistolen bli farlig. Ja, bunker heter det till och med. Alltså det händer något konstigt. När jag kör bil så byter han här riktning. Ja, nu hände det inte. Det har hänt två gånger nu under tiden jag kört. Jag behöver en bunker. Nej, det är de bunkerna öppnas då. Det vet väl heller ingen. Spawn Island kan jag också... Oh, vet ni vad? Ni vet, när denna säsongen släpptes... Fan, kunde hört han. Så släpptes ju detta skinnet. Vet ni det eller? Ni vet det. Det här är ju detta säsongens Battle Pass skin. Och när det släpptes så tänkte jag så här, ah, det är väl ingen som bryr sig om det. Men nu efteråt, när jag har sett denna serien, för det är en serie, då tycker man det här skinnet är fan, det är coolt alltså. Om man har sett hur coola de, den rustningen är i serien. Dock är det en serie som inte P12-vänlig, den är läskig. Så att jag rekommenderar ingen att kolla på den. Kan min bot göra någon nytta eller? Ah, min bot trillar ner från berget. Bra bot jag hörde. Japp. Yes box. Yes box. Han flyger åt andra hållet. Precis som planerat. Jag ska ta dem här. Ni kan vara lugna allihopa. Jag ska ta han, okej? Okay? Glider ut hit. Varför tar inte min gubbe upp grejer samtidigt som jag poppar? Vad håller min bot på med? Kan du göra någon nytta? Nej. Ja. Minus 75. Jag har för lite skott på denna. Vad är han då? Alltså jag har inte spelat på typ 3 timmar. Så jag är lite ringrostig. Fattar ni? Han vill dra mig i facet. Han försöker bita ut mig här. Kan min bot göra någonting eller? 25 till. Han är alltså minus 100. 25 till. Okej. Okay. Nu då? Nej, döda inte min bot. Jag är TP. Vi måste dra. Ja, nu när jag tänker efter. De flesta challenges jag har gjort denna säsongen har jag typ vunnit. Alltså jag vinner typ allting som jag gör. Och det är fan sant. Åh, han blev ägd. Han blev fan ägd. Det var bara skjut, bara skjut, bara skjut. Det var, det var, bara skjut. Det var bara skjut. 2 bilar. Vad slänger han för något? Vad? De är 2 i den. Nej, det är klart de ska teama mot mig. Det är klart. Varför skjut? Nej, seriöst. Vad är det här för... En tredje. Nice. 3 pass på mig. Haha, noob. 3 pass på mig. Epic Games, can you please ban these guys? It's... They are teaming. Hur är Epic Games banna teamers, eller? Okej, okay, handskarna för movement. Det är sen gammalt. Eller de riktiga K-believersarna vet att handskar är för movement. Tjena, kexet. Står du där och smular? Hallå? Hur får man in henne i bilen? Nej, nu dör hon av stormen bara för det. Okej, okay, jag behöver gå och upgrada. Det var väl lite sass. Det är en gammal hederlig raggningsreplik. Så är det någon här nere. Ja, han blir ägd. Han blir ägd. Han har ingen chans. Det är en pleb deluxe Maximus. Så ja. Okej. Okay. Vi tar handskarna så. Vi upgradar denna. Red dot. Jag behöver mer mag. Så. Och sen. Reduce time to aim. Nej, den här var redan equippad. Den. Reduce recoil. Så. Shit, vad händer? Okej. Okay. Han dog. Han dog. Fråga mig inte hur. Jag vet inte hur han dog. Vad är han här coola killen? Som jag kollade på innan. Som jag berättade som var så cool. Var är han? Är han här uppe eller? Här uppe är han. Där är han. Har vi han. Åh!
Jag dog nästan av fall. Oh my god. Chilla mannen. Jag trodde man kunde hoppa ner från berg och sätta sig i en bil utan att ta damage. Men det kan man inte. Vad är det för regler? Dumma, väcka på de här reglerna. Det är väl klart man ska kunna göra det. Här är de sista. Okej, nu är det de medaljongerna kvar. Det här kommer bli svårt alltså. Det här kan bli riktigt svårt. Jag vill ju typ gå in i en third party här. Där du en. Okej, om vi kör lite sneaky peek upp här. Där är han. Han har minst 2 medaljonger. Minst 2. Han var toxic. Han dansade mot han dödade. Tror ni det? Men! Va? Nej! Alltså dör den andra av fall. OP-chest i häcken. Det var som... Oh. Det här var som fan. Det här. Nu snackar vi. OP-kista. Det är win. Win-häcken. Fan, nu kan det ju bli en win till och med. Okej. Okay. Jag fattar ingenting. Vad gör vi nu då? Behöver jag ens ha bollar? Ska jag köpa hennes bollar igen? Eller skita i det? Jag har ju 3 stycken C4. Så kommer jag ha användning för dem någon gång? Tror ni det? Finns det någon användning för C4? Kanske. Jag ska hitta rätt läge. Så. Så gör vi. Kör på han. Nej. Nej. Jag sa vi springer hit här. Nu. Så ja. Han blev vägt. Jag sa ju det. Det går. Och han använde C4s. Han blev inbetad där. Så ägd. Han blev så ägd. Inbetad i mitt rum. Fylld med C4. Och allting är legit. Ingen shit. Jag hittade 3 C4 ur renen. Det är så vi rullar. Det här kan seriöst bli en win. Får man något kul här inne eller? Oh. Wow, jag trodde det var bossen jag skulle döda. Det var ju någon random pleb. Har bossen en spawn? Ah, där är bossen. Det här är ju lättaste bossfighten ever. Jag höll på att dö. Jag dog nästan. Jag dog fan nästan av bossens ads. Ads är alltså hans kompanjoner. Fan, det där var lite läskigt. Nej, jag aggrade väl inte dem ens. Det här känns som en här noobier-grej. Att gå och döda bossar och hämta kort och lämna in. Det känns, något som han, det känns som det är något som han skulle göra i sina games. Och så gör jag det. Vänta, är medaljongen här? Nej, den inte. Eller? Nej, jag skiter den då. Idag. Nice, nu ser jag ju zonen. Vad fan, här är ju Mythic-grejen. Nej, jag får inte ens använda den. Vad är det här för bullshit? Nu är det mycket fight här. Nu ska ni få se allihopa. Nu. Nu kommer Kevin Carey. Smygandes. Det är så här gör man om man är pro. Kolla nu. Varför är de 2 pers? Det är 3 pers i en bunker. Varför är de där? Varför är det 3 pers? Jag fattar ingenting. Det kommer flygande bilar borta och det springer folk överallt. Nej, jag vågar inte gå ner där. Jag vågar inte gå ner där, men jag behöver typ gå ner där. Jag behöver få alla medaljonger. Har de som sköt här eller? Nej. Har det gött här. Men kom ner här istället. Här då. Så ja, nu kör. Kan man inte skjuta i andra bilar? Har de ändrat det eller? Vänta, kan man inte skjuta i andra bilar länge? Vad är det för skit? Nu är det så mycket folk här. Jag har ingen long range. Han är någon. Denna staden hatar jag så. Det finns ingen värre än denna. Yes, box. Nu kommer han jaga mig. Jag är rädd. Jag behöver med en bil. Om alla andra kör... Please. Please. Ja, alltså denna säsongen jag hatar de här bilarna. Alltså det är det värsta som finns. Och jag skojar inte ens. Ja, så är det en glitch här. Alltså finns det något värre än detta? Sitter något... Alltså är det en bot som styr? Eller vad är det som händer? Ja. Oh. Oh my god. Oh shit. Hur kan de sitta 2 i en bil? Alltså är det en bot som styr eller skjuter? Eller är det bara någon som hoppat in i hans bil? Nej, det kan inte vara någon annan som hoppat in i hans bil. För när jag hoppade in i någon annans bil kunde inte jag skjuta. Nu kommer någon som går här med.
Snälla, låt mig vara. De timmar säkert. Ja, skulle inte förvåna mig. Nu jäklar ska ni se. Kolla nu här. Hej, det är snälla trädet. Kolla, snälla trädet. Kom här och äger. Jag kan inte bara sitta och campa ett helt game. Oh, det var ett sweat. Det var ett sweat allihopa. Det var tur att jag var så snabb att döda han. Annars hade det kunnat gå illa. Det var ett semi-pro. Fan, snälla trädet, han är ju överallt. Kom igen, låt mig vinna nu. Jag gillar inte de som kör runt i sina jäkla bilar 24-7. Kan inte de skjuta sönder bilen? De ska inte ens vara uppe länge. De bilarna suger väl nu? De har ju blivit söndernerfade. Det vill bara paja den. Nu går jag in här och vevar. Är han död? Och bilen är kvar. Jag dödar de enda som är emot bilen. Alltså jag fattar ingenting. Kan någon berätta det för mig? Visst är det en bot som man sitter med? Eller? Är det en bot? Yes! Så ja, Britt-Marie. Kör för fan. Okej. Okay. Den får jag inte ha. Han har alla myfix. Jag behöver bygga in dem här. Ingen ska få ta dem här. Nice. Här är någon myfix kvar. Vad är den? Oh. Så ja, allihopa. Vi är fan Gucci. Jag har alla myfix. Eller medaljonger. Alla medaljonger. Fullt med grejer som jag behöver. Vänta, jag måste bygga in dem med. Alltså ingen kan komma hit och sno detta. För då är det kört. Så. Och jag har till och med OP-bilen här nere. Är det en win nu eller? Den har 4 HP. 4 HP-bil. Nej, de har pajat repairen. Finns det ingen torch? Repair torch. Jo. Vem fan har gått runt med repair torch här? Vinner du inte nu så vet jag inte vad. Alltså vinner jag inte nu, då är det uninstall på spelet. Okej? Okay? Om jag inte vinner nu, då är det uninstall. Skriv upp det allihopa. Skriv upp. Där är han död. Så. Han är död. 7 kills. Vem är det nu som håller på? Alltså det finns bara winner nu. En live var i den bunkern i och med att han stod där och sprayade ner. Vad fan alltså... Där uppe. Jag har ju inte på mig mina bästa glasögon. Såg ju inte ens honom. Yes, box! Ut så kage länge, va? Så, nu har han inga sådana kvar. 27. Vi breakar han. Sås. Han tar mycket damage här ute. Boogiebombs, finns någon kvar eller? Har någon sett boogiebombs de senaste dagarna? Alltså han är rädd som fan. Han är rädd och det borde han vara. Rädd för Kebbe den store. Så, ha det gött, hej. Så det går. Jag gillar inte det att man byter myfix så när man bara... Nej, jag har sagt det för så här det igen. Myfixen ska ju vara kvar. Det är en mot en. Det är en mot en allihopa. Oh my god. Det är one versus one. Det är inte över först över. Det kan komma världens svettulle här uppe nu. Okej? Okay? Det kan komma... Man vet fan aldrig vad som kommer här. Okej. Okay. Better be safe than sorry. Vi reparar den här fall i fall. Gör inget dumt nu, nej. Nu kan jag dö på fall eller något annat skit. Jag har ju inte spelat Fortnite på 2 timmar också. Så att jag är lite ringrostig. Ja, kommer han komma här. Lämna bilen. Nej, jag vågar inte lämna bilen. Jag tänker inte offra min win. Jag ska inte gambla bort min win här. Har Fortnite lagt till bilar ska jag utnyttja den till fullt. Ja, nice. Nice, det var den bilen. Bra där. Snyggt där, Fortnite. Ja, nu håller den på att sprängas med. Det var min bil. Uppercut. Okej. Okay. Woohoo! Så ja, nu snackar vi. Ja, jag dog nästan med bilen där ju. Nej då, bilen är inte körd. Den enda som är körd här, det är sista spelaren. Alltså, jag har en skybase heller. Alltså, är det någon jäkla noob här? Det är någon noob. Det är någon noob. Det är 100% i win. Det sitter någon jäkla noob här någonstans. Var sitter nooben då? Han är han. Jag ser han. Jag ser han. Bära. Det snälla trädet. Vill jag möta snälla trädet i 1v1? Har du vapen, snälla trädet? 1v1. 1v1. Men om jag vinner så har jag ju vunnit. Eller hur? Om jag vinner så har jag vunnit. Okej. Okay. Hallå. Jag gamblar inte bort min win. Nej, snälla trädet. Det är fan sweat. Jag har inte spelat på 2 timmar typ. Det är klart att jag kommer vinna, va?
Alltså, tror ni verkligen jag kommer förlora över trädet? Wow. Alltså, då, jag tycker Fortnite går typ på ett... Oh, okej, peace, förlåt. Paus. Let's go, allihopa. Så ja. Vi drar en liten trudelut. Det är så vi rullar på Kebbe AB. Ha? Bara lota renens häck. Det är en win. Jag sa ju det. Alltså, jag vinner typ alla challenges som jag gör nu för tiden. Nej, jag vet inte. Det är säkert för mina triple edits har blivit ännu bättre än vanligt. Eller jag vet inte vad det beror på. Men, se en etta på YouTube. Blå en fet tumme upp. Om ni gillar det jag gör, subscribe på kanalen. Använd create code kebab i toppen om ni vill supporta. Så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.